Da har vi, skal vi fortsette på oppgave 2.9, men nå skal vi forflytte oss fra babylonerne til René Descartes i 1637, hvor han da hadde funnet opp koordinatsystemet og sammenhengen mellom ligninger og geometri. Så vi har sammenhengen mellom geometri og algebra da. Så anta nå at vi skal løse denne ligningen her. Det kan jo vi nå med ABC-formen ganske enkelt, men la oss se litt om hvordan René Descartes argumenterte for å finne en formel for å løse denne ligningen. Det første man skal være klar over er at hvis man har en ligning, hvis man har 2x i annen pluss 4x minus 6 er lik 0. Hva er det som gjør at denne ligningen her er litt vanskeligere å løse enn mange andre? Typisk ser det leddet i midten der. Det er det 4x-leddet. Hva hadde skjedd hvis vi ikke hadde hatt det leddet der? La oss nå si at ligningen så sånn som det her ut. 2x i annen minus 6 er lik 0. Vel, hvis dette leddet nå var borte, så ser vi at denne ligningen her, den er enkel å løse. Mens denne ligningen er vanskelig. Okay. Husk at vi tenker oss tilbake i tid her. Vi kan jo enkelt løse 2x i annen pluss 4x minus 6 ved hjelp av ABC-formelen. Men 2x i annen minus 6 er lik 0, den er enda enklere. Hvorfor det? Jo, for nå kan jeg bare sette minus 6 over på andre siden. Da får vi 2x i annen er lik 6 da. Og så kan jeg dele på 2. Da har jeg x er lik 6 delt på 2, som er 3 i annen. Og nå kan jeg bare ta kvadratrota på venstre og høyre side. Da får jeg x er lik pluss minus kvadratrota av 3. Så dette her brukte ikke noen ABC-formel. Her var det bare enkelt. Og denne type ligning der du ikke har det mellomleddet, x-leddet, kan vi si. Hvordan ser en sånn figur ut i planet? Så hvis vi tegner opp nå koordinatsystemet her, sånn, hvordan ser en ligning på den formen her ut? Jo, det den ser ut som, det er at den er typisk symmetrisk. Sånn som det her, med minus kvadratrot av 3 der, og pluss kvadratrot av 3 der, og så har vi x og y. Så når symmetrisk om y-aksen, så er det enkelt og finne løsning. Okay. Problemet er at når vi har den situasjonen her, som vi har her i utgangspunktet, så er ikke parabelen symmetrisk om x-aksen. Y-aksen, den er faktisk forskjøvet litt. Så da har vi følgende situasjon. Da er det ikke sånn at den er symmetrisk. Symmetrisk betyr at den er lik, sånn som dette her. Men han er litt forskjøvet. Så vi har minus 6 der, men han er da sånn som dette her. Det var dårlig siste tegning. Men sånn. Og nå ser dere det at denne her, den er litt forskjøvet. Så her har vi x, og her har vi y. Der er det minus 6. Men legg merke til at disse to grafene her er ikke helt like. Den ene er forskjøvet.
Och det idén till Descartes var ju ganska enkel. För att finna ett generellt uttryck, ta koordinatsystemet, detta koordinatsystemet y och x, och bara parallellförskyv det, alltså translatera det, slik att ett nytt koordinatsystem, y-märket, ligger i mitten. Inte sant? Slik att detta nya kvadratsystemet här, nya koordinatsystemet här, ligger sånn. Och då ser du att med det nya koordinatsystemet så får vi då något som är symmetrisk. Så det vi trenger att göra är en translation. För då kan vi translatera, alltså att transformera då en vansklig ligning till en enkel. Så det är translation. Okej. Okay. Och så löser vi den här. Och så translaterar vi tillbaka igen för att finna lösningen. Så det var idén till Descartes. Så la oss se på uppgave A. Eller ABCD. Uppgave E då. 29E. Så då ska vi visa vis ved translation då. Och då har vi uppgitt translationsvariablen 2x i an plus 4x minus 6 skulle vara lik 0. Den kan vi då transformera. Till ett nytt koordinatsystem, 2x-märket i an minus 8 är lik 0. Så detta är det vi ska visa. Och då må vi veta vilken translation vi ska göra. Ska oss skaffa oss lite insikt här. Så hvis vi tegner opp den opprinnelige parabelen her, så er det minus 6 der. Så går den opp til 1 der. Och så går den bort till minus 3 där. Eller var det minus 2 möjligens? Så går den upp till minus 2 där. Så vi ser ju allerede hva nullpunktene er. Det er ikke det som er så interessant her. Det er hvordan vi regner oss fram til dem. Det som er at vi er ikke på bunnpunktet lenger. Vi går lengre ned her. Og så går han opp der, så er han oppe på minus 2 her. Bunnen her er akkurat på minus 1. Sånn ser den ut. Y og X, det er en dårlig parabel, men dere skjønner poenget. Så det vi må gjøre for å få et koordinatsystem som er symmetrisk, da må vi ha et koordinatsystem som flytter seg hit nå. Og det kaller vi da for y-merket,
X-märket. Och lägg märke till att X-märket, då går vi ett steg till vänster. Så vi har transformationen. X-märket. Nu ska vi gå från X till X-märket och från Y till Y-märket. Jag har inte tegnat på X-märket. Men vi ser att vi har flyttat X-axeln. Vi har försövat X-axeln ett steg till vänster. Men den är med och sammanfallande. Och det är för att vi inte har gjort någon förskjutning i Y-rättningen. Så vi har X är lik då X-märket minus 1. Och Y är lik Y-märket. För de är akkurat detsamma. Så vi har inte försövat upp eller ned. Så därför så är Y-märket densamma. Men vi har försövat ett steg till vänster. Och därmed så har vi att X är lik X-märket minus 1. Lägg märke att dessa här är den motsatta transformationen. Som från det vi gjorde i tidigare övningar när vi transformerade ellipsa. Så det vi må göra är att vi må sätta in i en. Det är den här linjen här. Så det är specifikt den här då som vi ska sätta in för X. Då får vi 2 och så sätter vi in för X som är X-märket minus 1 i an. Plus 4 så sätter vi in för X-märket minus 1. Minus 6. Det ska då vara lik 0. Då får vi 2 och så måste vi då gånga ut. Här brukar vi andra kvadratsättning så vi har x-märket i an minus 2x-märket plus 1 plus 4 och här ska det vara märket x plus 4x-märket minus 4 minus 6 är lik 0. Så gånger vi ut totalet, det blir 2x-märket i an minus 4x-märket plus 2 plus 4x-märket minus 4 minus 6 är lik 0. Och lägg märke till, nu får vi akkurat det som vi önskar. Nämligen att detta x-märket leder försvinner. Och det är ju nettopp för att nu är en symmetrisk. Om y-märket axeln. Och därför så försvinner detta x-leder. Och då husker vi ju det. Att då är det enkelt att lösa linjen. Så det vi får nu är att vi får 2x-märket i an. Plus 2 minus 4 minus 6. Det blir minus 8. Och det ska vara 0. Och det var det vi skulle visa i uppgave E. Men nu är vi i förarsätet, inte sant? För nu kan vi enkelt lösa den linjen här i detta nya koordinatsystemet. Och därefter translatera oss tillbaka igen till det upprinnerliga lösnings det upprinnerliga koordinatsystemet. Så uppgave F så ska vi lösa 2x-märket i an minus 8 är lik 0. Men detta är ju enkelt. Här tänker vi inte bruka ABC-formen för det är det som är hela poängen med att finna den translation slik att grafen blir symmetrisk i koordinatsystemet. För nu kan vi putta 8 över så får vi då 2x-märket lik 8. Och därefter kan vi dela på 2 så det blir x-märket i an är lik 8 på 2 som är 4. Och så tar vi kvadratrot. X-märket då är lik plus minus kvadratrot av 4. Så det betyder att x-märket är lik plus minus 2. Så i detta koordinatsystemet så har då x-märket är lik plus minus 2.
Neste oppgave, så skal vi da transformere løsning x-merket lik pluss minus 2 tilbake til x-koordinatene. Okay. Da må vi bruke den omvendte translasjonen. Sant? Her har vi veien fra x til x-merket. Den omvendte translasjonen, da må vi sette entallet over her. Så den omvendte translasjonen. Så translasjon tilbake. Får vi da ved å sette andre veien, x-merket er da lik x pluss 1. Så hvis dette her var da løsningen fra F, så innsatt stjerne, da får vi, skal vi da sette x pluss 1 innenfor x-merket, så blir det x pluss 1 er lik pluss minus 2. Da setter vi ett tallet over der, så får vi da x er lik minus 1 pluss minus 2. Så x er da med andre ord enten minus 1 minus 2, eller x er lik minus 1 pluss 2. Som gir at x er lik minus 3, eller x er lik 1. Som det skulle være. Så da har vi funnet løsningen. Da har vi kommet til siste oppgave, 2.9e. Og den handler om at vi skal utlede ABC-formelen via Descartes metode. Så i stedet for en spesifikk ligning, så anta at vi har en generell andregradsligning AX i annen pluss BX pluss C er lik 0. Og igjen så husker vi det at den har noen ledd i midten her, BX-leddet, som gjør at ligningen i prinsippet er vanskelig å løse. Og anta også at A er ulik 0. For hvis det ikke, så er det ikke en andregradsligning. Da er jo X i A borte, og da har vi en linjær ligning. Så vi må alltid anta at A er ulik 0 da. Da husker vi at utgangspunktet vårt er at dette her er en eller annen parabel. Så jeg kan jo da tegne opp den parabelen. Nå tegner jeg opp den helt vilt, sånn her. Så har vi da x, og så har vi da y, og denne her er da ax i annen pluss bx pluss c. Kall den gjerne for at y er lik dette da, ikke sant? Ideen til Descartes var at vi må flytte den y-koordinatsystemet og x-koordinatsystemet slik at origo blir akkurat på bunnpunktet her, slik at vi får en symmetrisk parabel. For i dette koordinatsystemet, altså y-merket, x-merket, så er det enkelt å løse ligningen. For da har vi fjernet dette ekle leddet i midten. Så da er spørsmålet, hvor lang er den? Oi. Hvor lang er den avstanden her? Det vet vi ikke nå sånn enkelt. Men det klarte Descartes egentlig enkelt å finne ut. Han vet at den avstanden der er b delt på 2a. Ok. Da vet du det at vi har translasjon. X er da lik x-merket minus b2a.
Og Y var lik Y merket som før. Så dette da translasjon. Så den här då må sätta in, så hvis vi har detta här som ligningen vår, så må då må sätta in I stjärna. Och då ska vi helst få en ligning hvor detta x, detta mittre ledet här är borta. Så här då så sitter vi. Då börjar vi här. A x I an. Men då må vi sätta in det uttrycket här x märket minus b2a I an plus b och så samma då x märket minus b2a plus c ska vara lik 0. Då kan vi bruka pilmetoden här eller andra kvadratsättning så blir det a x märket I an minus 2 och så gånger vi med b2a gånger x-märket och så ska det vara plus b2a upphöjd I an. Så det är andra kvadratsättning så här måste vi kunna andra kvadratsättning ganska gott. Plus och så har vi kommit hit b x-märket minus b gånger b I an, nej b gånger b som b I an. 2a plus c lik 0. Så kan vi då gange ut a inga anen här. Så blir det då a x märket I an minus 2 går mot 2 och så blir det a där så det blir då bara b x märket. Och så blir det då plus b 2a I an och så ska jag gange med a då. Plus A. Så det är den sista pilen där. Plus B X-märket minus B 2A I an plus C är lik 0. Och nu kommer det viktiga steget här, nämligen att vi kan stryka dessa X-märket ledda slik att detta ledde här försvinner nå I det nya koordinatsystemet. Det betyder I principet att grafen är symmetrisk I det nya koordinatsystemet som vi tegnar upp här på vänster sida. Så då får vi a x märket I an. En a går mot en a här så vi sitter igen med plus b I an 2 I an som är då 4 gånger a. För vi har mistat en a när vi strök här. Minus b an 2a. Plus c. Är lik 0. Det vi gör nu är att vi måste detta här är bara konstanta. Det är ingen x-märket det är så vi måste prova att slå den här samman på en bröck. Då måste vi igång då kan vi då lägga fällesnämnder som är då 4a. Så vi har ax-märket I an plus b I an 4a minus b I an 2a, så må vi gange med 2 opp og nede. Og så blir det pluss c, og så må vi gange med 4a, og så må vi dele med 4a. Som lik 0. Da får vi a x merket I an pluss b I an delt på 4a minus 2b I an delt på 4a plus 4ac delt på 4a är lik 0.
Da kan vi fortsette, så skriver vi A, X merket I A-en. Nå kan vi slå sammen alt på en brøk. Så får vi B I A-en, minus 2 B I A-en, pluss 4 AC, deler på 4 A, lik 0. Så kan vi da, nå kan vi da, nå kan vi da regne ut brøkken her, så får vi da AX merket I A-en, pluss B-A-en minus 2 B-A-en, det blir minus B-A-en, pluss 4 AC dele på 4 A lik 0. Og nå løser vi den ligningen her sånn som før. Vi tar da konstantleddet over på høyre side, så sitter vi igjen med A, X merket I A-en, lik. Men nå blir det da minus foran, så vi må da bytte fortegnene på nevneren. Så det blir B I A-en minus 4 AC deler på 4 A. Og så deler jeg på A, og det kan jeg, for jeg vet at A ulik 0. Så da blir det X merket I A-en da lik, deler på A, så blir det da B I A-en minus 4 AC dele på 4, og så deler på A, så blir det A I A-en. Og nå vet jeg det at nå kan jeg ta kvadratrota som før, så blir det x merket da lik pluss minus kvadratrota av b I a-en minus 4 ac deler på 4 a I a-en. Men vi kan forenkle telleren, nevneren her, fordi at kvadratrota av 4 2, og kvadratrota av a I a-en a. Så da får vi b I a-en minus 4 AC dele på 2 A. Og dette jo skremmende likt ABC-formel. Men husk, dette X-merket. Så nå har vi funnet nullpunktene I X-merket, Y-merket koordinatsystemet. Så la oss konkludere her. Vi har dermed funnet løsning I X-merket, Y-merket koordinatsystem. Da fant vi at X merket da var lik pluss minus kvadratrota av B I A-en minus 4 AC dele på 2 A. Så nå må vi da transformere tilbake til X Y-koordinatsystem. Og da må vi ta den motsatte transformasjonen. Da kan vi ta en titt tilbake igjen. Så da må vi gå andre veien, så da må vi sette på, dette konstantleddet, den avstanden som vi har her, over på venstre siden av translasjonsligningen. Så translasjon, så har vi at x merket lik x pluss da pluss ja b 2 a som gir som innsatt I dobbeltstjerne og dette her og da dobbeltstjerne gir. Ok, så jeg har da x-merket, men det skal nå byttes med x pluss b2a. Det skal da være lik pluss minus b-a-en minus 4ac delt på 2a. Og nå bare flytter jeg den over dit, så får jeg at
x är lik, och då med det står plus föran den, då blir det minus föran den här, så det blir minus b2a plus minus kvadratrot av b minus 4ac delt på 2a. Men här med fällesnamn där, så den kan ni slå samman på en bruk, så får jag att b plus minus kvadratroten av b minus 4ac delt på 2a. Q är det. Då har vi alltså med andra ord vist och bevist ABC-formeln med hjälp av en geometrisk intuition skapt från Descartes i 1637.